20.30 närmare bestämt. Nu ska vi avsluta kvällen med en repris från igår. Det uppmärksammade programmet Eivind Jonsson, resenär. I många av sina romaner tar han med sig läsarna på hisnande färder till olika länder och tidsepoker. Det är de fotspåren vi följer, och författarens hustru Silla Jonsson berättar om hur hon minns resorna med Eivind. Det finns en historia om den norske författaren Axel Sandemose. En journalist frågade honom en gång vem som var Norges största författare. Ja, det må vara Eivind Jonsson, svarade Sandemose. Men han är ju slett ingen norsk författare, invände journalisten. Det skiter jag i, sa Sandemose. Paris den 14 mars 1927. Jag har sagt det förr, och jag säger det 1000 gånger 1000. Jag lever för att skriva. Jag är född till det. Det är min instinkt. Jag skulle göra böcker på näver och lingonsaft om det inte funnits andra medel. Jag är en som skriver, som är avsedd av sin instinkt, av sitt öde att skriva. När den här bilden togs år 1902 i Boden hade Eivind Jonsson 22 år kvar till debuten. Han är 2 år och yngst av alla syskonen. Bägge föräldrarnas liv var knutna till järnvägen. Fadern, Olof Petter Jonsson, var stensprängare och modern bakade bröd åt rallarna. Hon hette Sevia Gustafsdotter. Inte lång tid efter att den här bilden togs så upptäckte man att Olof Petter hade silikos. Stenlunga, sa man väl på den tiden i de här trakterna. Resten av sitt liv var han svårt sjuk och kunde inte arbeta. Det här är Eivinds religiösa moster Amanda och hennes man. Han var rallare och sprängarbas, Anders Johan Rost. De var barnlösa, de bodde på andra sidan vägen, och de fick bli Eivinds fosterföräldrar. Så vart det en mun mindre och mätta hos Jonssons. Här bodde de i Svartbjörnbyn utanför Boden. Men det här är Näsberg, några mil längre norrut efter Malmbanan. Hit flyttade Amanda och Anders Johan, och Eivind fick följa med. På den här bilden står Eivind och Amanda Rost utanför huset i Näsberg. Han är 13 år. I 14-årsåldern får han börja arbeta. Han lastar tegel, han var timmerflottare, han jobbar på en såg, han var biografmaskinist och lokputsaraspirant, och han vart ungsocialist. När han var 19 får han ut i världen. Först till Stockholm. Sen tog han sig till Tyskland som fripassagerare på en båt. Här är han i Berlin med Rudolf Wernlund i Tiergarten. De båda brukar ofta gräla, men här verkar de ju att vara ganska sams.
På den här bilden har Eivind och Rudolf ställt sig framför Sigges söjle, den här stora pelaren. Men det är någon som har klippt bort Rudolf, eller kanske delar dem på bilden. Men snart är han i Stockholm igen. Den här bilden är tagen i en kolonistuga som han hyrde i Årsta. Han hade jobbat på fabrik men blivit arbetslös. Han svalt ofta, men här i Årsta uppfann han ett recept på havregrynsgräsbiffpudding. Samma år debuterade han med novellsamlingen De fyra främlingarna. Sen gav han sig iväg till Paris. Han bodde på billiga hotell och levde på kastanjer. Men 1927 fick han ut en bok på ett franskt förlag. Här är han på någon slags mottagning på det franska förlaget. Och nu har han hunnit en bra bit ifrån Näsberg. I Paris träffade Eivind Jonsson en norska, Åse Kristoffersen, som han gifte sig med i december 1927. Och de fick en son som döptes till Tore. Det här är en inbjudan till en bröllopsmiddag som Eivind skickat till några svenska vänner. Det skulle vankas, står det, ätbara rester av dödade växter och djur. Och så snaps. Svarta handen, det var Eivind. 1938 dog Åse. Då hade de flyttat tillbaka till Sverige. Det var året efter att Eivind Jonsson hade avslutat sin stora självbiografiska trilogi, romanen om Olof. Nu är det 1943. Här sitter Eivind och lyssnar på krigsnyheter i radion. Det var nu som han skrev romansviten om Krylons kamp mot onda, mot nazismen. Efter kriget reste Eivind Jonsson ut i världen igen. Nu hade han gift om sig. Det här är hans nya fru Silla och deras barn Maria och Kalander. Efter framgångarna med Strännas fall som kom 1946 hade Eivind skaplig ekonomi och familjen levde utomlands i flera år. Och det här är en bild från 1949 när Eivind just hade publicerat Drömmar om rosor och eld. Bilden är tagen på BBC i London. Den unga mannen som står här är en tjänsteman på BBCs svenska avdelning vid namn Torsten Ljungstedt. Och nu har Eivind blivit invald i Svenska akademin. Det var 1957. Samma år som molnen över Metapontion kom ut. Eivind Jonsson köpte alltid en massa vykort på sina resor så att han skulle komma ihåg landskapet exakt. De här miljöerna använde han i romanerna Hans nådestid och Livsdagen lång. Ibland tog han också bilder själv, men han var faktiskt ingen vidare fotograf. Den här bilden till exempel ser man ju knappt vad den föreställer. Men det ska nog vara Silla. Och här är barnen Kalanders och Maria. 1974, två år före sin död, får Eivind Jonsson Nobelpriset. Diplomet la han genast i skrivbordslådan. Men det här är inte från Nobelfesten utan från Kai Bonniers 50-årskalas. Det här är Eivind Jonsson i sitt arbetsrum i villan i Saltsjöbaden. Här sitter han och berättar om hur han skrev Hans nådestid. Min avsikt har ju varit att i den mån jag kan det tolka vår egen tids ängslan och oro, i synnerhet Europas oro. Jag har ju använt mig av myter också. Farutom-myten som ju lätt kan anknytas till vår skräck för atombomben bland annat. Sedan har jag skapat det också ett för stort ord. Jag har hittat på ett par sagor om en langobardisk bondes resa till månen. Han var trött på jorden och flög alltså till månen. Och sedan hamnade han i Konstantinopel, säger jag.
eller gamla Bysans. Jag började sälja konfekt på en biograf. Efter en tid lärde jag mig också att sköta biografmaskinen och blev alltså, fast en underårig, biografmaskinist. Vi hade en gammal patéapparat med kalkljus och syrecylinder. Jag såg under närmare 2 år mycket film och läste många böcker. Jag hör ett tåg som går och går. Om natten när jag sover börjar hjulen rulla. Om morgonen i bönestunden börjar skenskarvarna smälla mot rälsen. Och om aftonen, när jag låter mig betraktas av stjärnorna, vilka i bävan ser ned på oss, börjar detta förbannade tåg. Tydligt, klart, spöklikt. Full av dödsaning har jag givit mig ut i sökan efter denna express som går och går. Det är havet som går. Havet rullar. Det rullar in mot stranden. Jag har funnit havet. Som resenär i tid och rum skulle Eivind Jonsson komma att färdas vida. Många landskap blev hans egna, liksom många tider. Landskapen fastnade i honom. Han kunde äga dem i en mansålder, några år, en månad. Det norrbottniska landskapet bar han med sig hela livet. Dess minnen gav honom känslan av samhörighet med sitt förflutna, sitt ursprung. Det här var det landskap där Eivind Jonsson först snuddade vid bilder och texter. Många somrar och höstar på 30-talet tillbringade Eivind Jonsson i Tröndelag i Norge, i trakterna kring Trondheim. Här är jag och kan inte annat än andas. I 3 dagar låg jag i en hytte bland fjällen. Jag har lagt mig på fjällen och gjort dem havande med stora idéer. Mina bästa dagar hade jag uppe i fjällen. Dum av häpnad har jag låtit detta landskap betrakta mig från alla sidor. För mig har detta land varit en stor upplevelse. Aldrig någonsin förr har ett landskap så betagit mig som detta. Från stugans fönster skådar mitt öga fjorden. Det blåser. Dis och dimma kommer snart och skymmer hela fanstyget. Regn, semikolon. Och 3 små fotogenmotordrivna fiskeskutor stävar utåt väster efter denna förbannade sill. Som bekant är sillen ingen fisk. Den är sill. Men man kan inte säga att den sillas. Den måste fiskas. Bilden av sina norska landskap ägde Eivind Jonsson tydlig då han 10 år senare, när kriget härskade i Europa, satt i Rotebro i Sverige och skrev sin stora romansvit om Krilon, där han skildrar människans kamp emot det onda, inte minst nazismen. Det var kända och kära trakter han såg framför sitt inre när han beskriver hur Krilon vandrar in över norska gränsen för att ta kontakt med motståndsrörelsen i det ockuperade Trøndelag. Den lilla runda mannen gick över gränsen norr om Sylarna. Han kom över så att han såg Essands sjön
och fortsatte sedan rakt söderut på västra sidan av Sylarna längs leden som går från Stor-Eriksvollen mot Nedalen. Där tog han sig över Nea. Det var rätt mycket vatten i älven och besvärligt, och han vågade inte gå över i närheten av turiststationen då han antog att den var full med soldater. Han frös, men vågade inte sätta upp tältet och tända en brasa. Han drack ur den sista skvätten av den heta mjölken han hade i termosen och gick över fjällheden, den dryga och delvis blöta leden till Stugodal. Det var den han kände till bäst. Han kom ner så att han såg väktarstugans pensionatsbyggning. Men även där hade de väl soldater, gissade han. Han hörde en hund ge ett slöilsket gläfs från sig där nere. Jag tar inga risker nu, tänkte han. Jag kan ta dem sen, men inte nu. Jag måste fram först. Det är viktigt. Efter kriget var man ju väldigt längtade man väldigt efter att resa. Och då hade vi från början tänkt bosätta oss i Frankrike på ett par år. Men hörde genom någon om en liten by som hette Fäldis i Gråbygden. Och tyckte att vi kunde prova. Vi har ingen av oss hade varit i Schweiz. Så vi får dit på försök. Hade beställt rum på ett litet pensionat på 14 dagar. Och stannade 3 månader och så 3 månader följande sommar. Och däremellan bodde vi i Brissago. Nere vid italienska gränsen. Det var en liten retoromansk by med, jag undrar om det fanns, om befolkningen var cirka under 100 personer, men getterna var säkert 200 och så en del kor också. Och det var ett litet pensionat som låg en smula ovanför byn och vi hade ett par rum där. Och vår värdinna kom åt med mat åt oss på en bricka. Underbar mat förresten. Och då var ju våra barn helt små. Och de hade det också utmärkt där. En sommar mot slutet av 1940-talet bodde berättaren och hans hustru i en bergsby högt över Tomilaskadalens botten. Dalen under dem var för den är då medelålders resenär en skål att ösa livsberättelser ur. Från Alpbyns kyrkplats, en hylla i berget med avgrunder under, hade man verkligt god utsikt och berättaren tyckte sig ofta se långt in i det förflutna, in i det europeiska nuet och inte sällan en bit in i framtiden. En god utsiktsplats för en spanande berättare var det sannolikt. Han böjde sig ut över dalen, såg över skålens rand. Inne i den, där nere, blänkte byarnas tak i solen, medan bergssidornas färger skiftade mjukt eller häftigt med molnens och solens rörelser.
Han hörde viskningarna, klagoljuden, knittret där nerifrån och ropa för länge sedan ur tiden försvunna ryttare och hovslagen av deras hästar när de blev bort. Gestalterna steg upp ur marken. Han såg dem på ett stort avstånd först. Sedan närmade han sig och följde efter dem för att få veta vilka de var. I det bleka ljuset anade han bergens linjer, kammar och toppar. De bekräftade att han färdades på jorden i Tomilaskadalen. Efter en stund skymtade han marken under sig tydligare. Han red över flodbron. Genom öronen kom lycka in i honom. Han hörde bruset från Renus, den unga floden som hade fötts inne i bergen långt bakom hans rygg. Det bruset, meddelade han långt senare, det flodbruset har följt mig ända fram till nuet. Jag bär det med mig, inom mig. Han försvann i en stor skog, medan det som redan nämnts flera gånger i berättelsen om honom, det som kallas tiden, gick över honom, under honom, igenom honom. Eivind Jonsson klädde sina berättelser i tider. All diktning handlar om tiden, fastslog han ofta. Men han var ingen krönikör som tämde och ordnade de historiska sammanhangen. Han sökte ansikten och detaljer, tingen och ropen som flyter i tidens strömmar. Så gjorde han i romanen Hans nådes tid, där handlingen tilldrar sig ett Europa behärskat av Karl den store. Det är medvetenheten om tidens komplicerade mönster, den historiska insikten, som blir de underkuvade longobardernas möjlighet att andligen överleva i skuggan av kejsarens tyranniska krafter. Det var som om Anselmus kunde stanna själva tiden. Det var som om han grep tag i tidens ändlöst löpande väv. En stund höll den mellan sina händer och likt en vävare visade fram den till granskning bit för bit. Han lät lyssnarna vilsamt betrakta det förflutna. Vårt folks förflutna lagrar upp sig framför oss, sa han. Just framför oss. Det börjar växa över våra huvuden. Vi har sannerligen genomlevt det och satt spår i det och fått märken av det. Nu är den tid kommen då vi måste ta det genomlevda i oss igen. Svälja det hur det än smakar för att bli fria från sådant förflutet som kan pina oss ännu. Det låter underligt i mångas öron, men så är levnadslagen och kunskapslagen. Så är det med den klarnade erfarenhetens förvärv. Thank you.
fälldes i juli 1948. Den råa dimman sjönk ner i dalen medan vi här uppe hade solsken. Vår övermåttan snälla och hjälpsamma värdinna bad till alla sina himmelska skyddsmakter att solskenet skulle hålla sig några timmar. Nu blir det frid i huset, sa hon. Nu kan ni skriva. Jag observerar ju ganska snart att en författare arbetar ju inte bara när han sitter vid skrivmaskin, utan han arbetar praktiskt taget hela tiden. Och också om han läser så hänger det ju väldigt ofta ihop med skrivandet. Och självfallet talar vi en hel del om det. Men jag brukar inte läsa manuskript innan de var något sån här långt komna. Och sen arbetar Evin rätt mycket med, vad ska vi säga, anteckningslappar. Han hade alltid ett litet block med sig ute i skogen och skrev ett par ord på det vid behov. Och sen när det var något sån här på väg, så då hände det att han läste högt. Men alltid mycket sent på kvällarna. Men hans arbetstid var ju förmiddagen. Vilket naturligtvis var bekvämt för familjelivet. För 15 år sedan sprang jag för första gången i norska fjäll och minns nu min iver att komma upp på toppar så fort som möjligt för att ha varit där. Men inte endast detta. Utsikten, den eventuella överblicken, är alltid värd mödan. Nu går man stillsammare, men man vill uppåt. Och är man uppe så känner man stor belåtenhet över att man är där. Just nu. En kort stund. Till dess man upptäcker en ny eftersträvansvärd topp. Men man har, där man är, i alla fall gjort ett slags prestation. Man har steg för steg förflyttat sig upp i det ovanliga. I öster, 3,5 mil härifrån, ligger Österrike. Bakom det vrider sig Ungern i en tragisk strid för att få veta vad frihet kan vara. Eivin Jonsson kan se tiden som ett fält över vilket människan rör sig sökande. I romanen Livsdagen lång gäller detta sökande ofta kärleken. Det är sökandet efter den älskade som driver människan fram genom tiderna. Och berättandet, dikten, är det som samlar och formulerar erfarenheterna som kan tydliggöra för människan själv hennes roll som evig varelse. Berättelser strömmar. Vad handlar våra livsberättelser om annat än tid? Om hur tid skyndar och stannar? Vad är vår dröm, den långa, annat än om detta, att bli befriade från tid? Att befrias från tid är, som Renus visar oss, ej att bli fria från liv, men från död. Frigjorda endast. Överförda endast från ont liv till gott liv, men frigjorda från död. Stod
stundom har jag tyckt mig befriad från tid. Befriad så som en flod kan vara det. Rik på tid och befriad från den. Så som den slingrande strömmen Renus, där det förflutna rinner in i det närvarande, och det närvarande blandar sig med ett förflutet som därigenom fortsätter att leva. Låt mig säga det så. En flod där många tider flyter i brett. Medan vi bodde i Schweiz reste vi oerhört mycket där. Vi åkte runt hela Schweiz på tåg framför allt. Alla delar. Och han fick en fribiljett på Bundesbahn, på Stadsbahn, järnvägen. Så att vi kunde resa precis hur mycket vi ville. Och det var ju väldigt roligt. Och vi ska väl säga att han sa vart han ville resa och jag satt och läste tidtabeller. Jag var expert på den här schweiziska tidtabellen då. Fälldes i maj 1948. Jag minns att en person sa till mig en gång i 1930-talet: Hitler är ett resultat av solfläckar. Denna sommar har solen, det känner alla som bor i Europa, haft en mycket stor fläck och några mindre. Avrättningarna i Grekland fortsätter. Lika lite som man kan tro på nyttan av ryssarnas inblandning där, kan man tro på den grekiska regeringens metoder. De odlar upp många hundra åkrar där demokratin kommer att få svårt att slå rot och växa. Finns det inte så stor kraft i västerlandet att det kan ringa i klockorna och avbryta människoslaktandet på den jord som är vår kulturs andliga vagga? I en ström av delfiner och prasslande varmt löv flöt han bort, gungade bort, lyftes högt på vågtopparna och hade överblickar in i det förflutna. Det är långt i fjärran och det nära förflutna. Det som var nyss. Och sjönk ner i varma vågdalar som blev trängre och trängre till grottor fyllda med kroppsvarmt vatten, till moders liv. Och så sköljdes han ut i födelsen på nytt. Gungade upp mot ljuset. Hålan vidgade sig. Han bars ur vågdalen upp på en topp igen. Åter och åter upprepades det. Och kroppen värkte av födelsen. Det smärtotrånga. Och någon gång stannade rörelsen när han var uppe, högst på vågtoppen. Allt blev stilla. Odysseus kommer tillbaka ska han inte inbilla sig att det krig han börjar är en familjeangelägenhet som inte angår andra. Den sten han kastar i havet
kommer att göra svallvågor inte bara mot den här kusten. Den kommer att göra svall mot alla stränder. Svallet från Ithaka kommer att nå fram till varenda människa i varenda tid, i alla tider efter oss. De röda vågorna är människoblod som Odysseus från Ithaka lät rinna i havet för länge sedan. Eller blod som andra som följde hans exempel lät rinna ut i havet. Det har kommit till vår strand. När Eivind Jonsson skrev Strändernas vall hade han aldrig sett Grekland. Men redan på 20-talet i Paris hade Homeros Odyssé blivit en bibel för honom. Här såg han en bild av den mänskliga anden när den är som störst. Här fann han inte litteratur utan havsvindar och gudomlighet. På 60-talet reste Eivind och Silla Jonsson mycket i det helenska landskapet. Eivind ville, som han sa, vandra bland ting som inte längre fanns och betrakta dem. I Aten, i Olympia, i Delphi fann han många av de tecken från det förflutna som han sökte. Under sin grekiska odyssé i tid och rum färdades Eivind och Silla med båt och med buss, med tåg och till fots. Och inte sällan med en gammal grön vespa. Nej, vespan är ett påhitt. Vespan är ett rent påhitt, men det är många som har gått på det. Vi har aldrig suttit på en vespa, någon av oss. Men däremot cyklar vi mycket, dock inte i skett. Den bild jag hade rasar, eller kommer att rasa. Förvirrande, bekräftande, spörjande är den här resan. Ja, mest en frågeresa. Det är helbilden man söker. Men helbilderna blir så många. Och allt sammans blir ändå bara små bitar av en förstörd fräsk. Stenar, krukor, skålar, lertavlor med inskriptioner, viskningar av okända röster. Tiden ilar, gudarna står stilla, marmorbundna. Eller är det de som rör sig? De döda gudarna, giganterna, kentaurerna, vidundren. Myten som lever och vandrar medan verkligheten och nuet har stannat. Vandrande myt i vilande verklighet. Det finns inget annat riktigt svar på den frågan än en överklivning. Att ta ett levande förflutet med sig in i det ännu levande nuet. Rymden över denna dag är ett mörknande himmelrik med många namn. En flod där religionerna strömmar.
vet man med bestämdhet. Allt här har med något krig att göra. Alla resor här är resor genom rester, över spår av urgamla, halvgamla och nyare krig. Om ljuden, lätena i denna luft, vore inspelade från första pipet till sista vrålet, skulle man få lyssna till en jättekör igång med temat krig och död, seger, nederlag, trofasthet, förräderi, mod och feghet. Skräckens rike och balansens. I eftermiddag far vi från Delphi och tar det med oss. Vi började med Rom, så var det ju ett kolossalt promenerande. Man gick och gick och gick och gick. Men sen tyckte jag även mycket om att sitta, han kunde sitta i timmar på det lilla kaféet i Stazione Termini. Och jag begrepp inte på länge varför. Jag brukade ha med mig en bok och sen satt vi där. Och småningom förstod jag att han samlade ansikten. Han bara tittade. För det var ju en oavbruten ström av människor, av de mest olika slag. Vi är ute på den sandiga kusten, Metapontoslätt. Italienska staten har fast anställda flugor av uthungrad husflugetyp som följer med tågen. När värmen blir lagom äter de människorna i kupéerna. Gleshåriga personers läckra men känsliga skallar är det bästa de vet. Hera-templet står kvar med de 15 doriska pelarna. Resta någon gång mellan 700-talet och 500-talet före Golgata. Till gudar som vi inte förstår, men som kanske var goda och människovänliga. Hera-templet i Metaponto är en av de platser där Eivin Jonsson ser tillbaka och gör märken i det förflutna. Templet blir en sorts tidsprisma för de mansöden som skildras i romanen Molnen över Metapontion. Det är den grekiske krigsmannen Timistognes som levde på 400-talet före Kristus. Det är den judiska arkeologen Jean-Pierre Lévy som utforskade templet på 30-talet. Och det är den svenske författaren Clemens de Corbie som på 50-talet söker spåren efter Timistognes och Lévy. Dessa tre passerar i romanen flera stationer på sin livsbana. Krig och kärlek, fångenskap, sorg och lidande, men också befrielse från det onda. För Timistognes blir templet en plats där han i molnens eviga rörelser avläser hela livets skådespel. För Lévy är templet och dess symbolvärld en del av det förflutna som han vill utforska för att lära mer om människans villkor på jorden och hennes möjligheter att bekämpa lidandet. För Clemens de Corbie blir templet ett ställe där han hör evighetens klang och ett löfte om frihetens möjlighet. Vid Hera-templet smälter dessa tre mäns livsöden samman, och kanske finns här också en fjärde gestalt. Han stod där. Vem? Clemens? Lévy? Themistogenes från Syrakusa och Aten? Någon
den seende. Han stod där i en ensamhet som inte var befrielse från något. Heras 15 pelare höll vakt kring honom. Det strömmade in i Clemens minne nu. Denna tid, den för länge sedan försvunna, blev så nära. Som frihet, som känsla av rymd och rörelse. Och en ändlös och i alla fall så avlägsen tragedi. Och den känslan blandades med, flöt in som en biflod i den andra, den alldeles nyss försvunna tiden. En fångenskapens, en förtvivlans, en hatets och löftenas. En ondskans, fångenskapens och lidandets station i romanen är de gamla marmorbrotten i Syrakusa, där tusentals slavar hade försmäktat, där Themistogenes hade känt dödens närhet och där den som lyssnar hör klagoropen blandas med ljuden från det dödsläger i vår egen tid där Livi kommer att begynnas. Det väldiga stenbrottet, den förfärliga växtlighetshålan. Växtligheten sprack ut, skummade över kanterna och hålan tuggade i sig, slukade i sig värme och skickade upp den igen som grön fradga. Det var ett tyst eller ett summande ljus. Ett ljus som doftade där bittra och söta lukter blandades. Ljuset ner i de 7000 helenernas fångschakt och dödsceller. Av 40 000 som drog ut för att erövra det stora Syrakusa och det stora Aten fick 7000 den förmånen att gräva in sig, gräva ner sig allt djupare här i kalk. Themistogenes måste ha stått där nere i stenbrottet där de fick svälta ihjäl medan de grävde sitt fängelse ännu större och djupare. Han måste ha stått där många gång och tittat upp mot sprickorna och öppningarna och gravens kant och ropat med de andra. Precis som om de inbillade sig, de stackrarna, att klyftan skulle vidgas, att väggarna i graven skulle slipas eller nötas bort av deras skrik och jämmer. Så sa professor Levi, som råkade vara i en ännu djupare grop, där det inte fanns något hopp för ljuden att komma upp ens med hjälp av det gällaste skrik. Han blev väl som vi alla blir något mer pessimistisk, för att världen ser ju inte, är ju inte särskilt ljus. Det var ju mycket man kunde vara besviken över. Politiskt och så. Grundstämningen är mörk i Eivind Jonssons sista roman, Några steg mot tystnaden, som kom 1973. En roman om fångna lyder bokens undertitel.
Att all diktning handlar om tiden och fångenskapen i den har ju Eivind Jonsson uttryckt åtskilliga gånger. Och i sin sista roman återkommer han som alltid till de invecklade sammanhangen mellan det förflutna och det närvarande. Yes. Tiden är alltings behärskare och våra steg mot tystnaden ger inte mycket eko. Men i den lilla bortglömda staden Poschiavo i en avkroka Schweiz, där hör Eivind röster från länge sedan som viskar i hans öra, och han möter gestalter och bilder som kommer fram ur glömskan. De hade trampat jordgolven i sina kojor eller marmorgolven i sina salar, smugit genom skogar och kärrmarker, marscherat mot sin död eller seger, eller hetsats fram i rädsla, suttit i sadeln, karossen eller kärran, stått på kommandobryggor eller rott galärskepp, eller suttit i ekan som de rodde sin kärlek i land eller ut i döden med. Och för de flesta här skulle benresterna bli hållbarare än minnet av deras namn, tankar och personliga jordiska verk. Vi är här. Vi är så här nu. En alldeles synlig, påtaglig kvarlåtenskap efter människor från utlöpta tider, utslitna sekler. Ur det avlägsna döda lämnar vi ut våra i vårt sista hus bevarade levnadsminnen åt hugade besökare, känsliga förnimmare och lyssnare med särskilt fin hörsel och god föreställnings- och kombinationsförmåga. Vi vet att historiker oftast äger de bästa förutsättningarna. De griper i den till synes tomma luften, tänker efter, lyssnar fram en bild stor som ett dammkorn, får detta föremål i handen, lägger örat och ögat tätt in till dammkornet som uppstigit och utsvävat från knotan eller kraniet, och får på den vägen sanningsmättade och inte sällan länge hållbara besked om människans liv på jorden och om hennes ande i rymderna. Tidig eftermiddag, men redan mörkt när Kiruna-tåget kommer till Boden. Genom det elektriskt genomlysta mörkret ser jag mest något försvunnet, som förresten kanske inte alls är försvunnet. När jag gick i folkskolan brukade fotogenlamporna brinna hela dagen i den här tiden på året. Man reser. Landskapet är ju kvar. Landskapet tar hand om en del av mig som förr. Jag uppfattar att jag hör hit och att det är mitt. Och i det svaga ljuset skymtar jag älvbrinkarna och bebyggelsen, den tunna snön, och anar skog, höjder, himmel. Känslan av att åka ett stycke baklänges i tiden finns. Flykting. Thank you.
År 1974, två år före sin död, fick Eivind Johnson Nobelpriset för, som det heter i motiveringen, en i länder och tider vittskådande berättarkonst i frihetens tjänst. Jag har sagt det förr, och jag säger det 1000 gånger 1000. Jag lever för att skriva. Jag är född till det. Det är min instinkt. Jag skulle göra böcker på näver och lingonsaft om det inte funnits andra medel. Jag är en som skriver, som är avsedd av sin instinkt, av sitt öde att skriva. Han kunde ha blivit en mycket bra möbelsnickare. Han snickrar bokhyllor. Och sen var han allmänt händig. Jag minns en gång när telefon krånglade och han plockade sönder den i enkla beståndsdelar och satte ihop den igen. För att han hade ju arbetat i så många yrken i ungdomen.